Hej och eh, välkomna till en ny bok där vi då ska tala om Carl Gustav Tessin. Eh, och, eh, detta med utgångspunkt från boken Collecting Enlightenment med redaktör Kurt Almqvist och Louise Bellfrag. och eh, Med oss idag är en av kapitelförfattarna, Magnus Olausson. Du är chef för samlingarna vid Nationalmuseum som då bland annat har Tessins stora konstsamling. Stämmer. Välkommen hit. Tack. Jag tänkte att vi inleder med en liten bakgrund om vem Tessin egentligen var. Ja, Tessin förenade sin person väldigt många saker. Han är ju då världsberömd i Sverige kan man säga, men däremot rätt utkänd internationellt. Han är unik på det viset att han, han var både statsminister, rolighetsminister vid hovet. alltså var hovman av Fredrik och Rikas hov. Han var utbildad arkitekt, han var ju under en period diplomat också i Paris. Och det som är naturligtvis minns honom idag, för framförallt, är ju hans stora konstsamlande. Och det hade han, där var han ju väldigt präglad av sin pappa, slottsarkitekten, överintendenten Nikodemus Sesine sin yngre, mannen bakom Stockholms slott. Som han ju också fick ansvar för att slutföra det arbetet med inredningarna där. Så att han är ju naturligtvis av det skälet unik i Sverige, men också internationellt. för att Han var, så att säga, förenade så många olika sidor i en och samma person. Och hur fick han egentligen det här uppdraget att köpa in konst till staten? Ja, det fick Han ju genom att han var överintendent och chef för slottsbygget. Och det handlade både om att rekrytera konstnärer till bygget framförallt från Frankrike. som man saknade en rad Ska jag säga, dubbler målare, plafondmålare till exempel behövde man. behövde bildhuggare och så vidare. Men sen handlade det också om den lösa inredningen, om till exempel vad man skulle hänga på väggarna eller ha som dörr Och då ansåg Tesla att då behövde man vända sig till Frankrike. Och på det viset så, så, så kom det här, ska jag säga, det offentliga uppdraget till slut att sammanfalla med hans privata samlande. Men det hade en alldeles speciell historia. Det berodde nämligen på att att det blandade sig i politik i det här samtidigt. Och, eh, på andra sidan bordet hade han sina politiska motståndare och de, de var inte primärt intresserade av konst utan de var ute efter hans skalp så att säga. Och eh, när han då hade dristat sig till att köpa elva eh, målningar i Paris, det första han gjorde när han kom dit, för slottsbygget. Då fick han sen en sån kraftig reprimand eh, när de här nådde Stockholm, de här elva målningarna och dry så att eh, han tappade lusten och bestämde sig för nu, nu att jag för egen del med baktankt att han skulle kunna sälja det här sen. Men, eh, vad var det för slags konst? då? Han, han, han är i Paris, mm. han har eh, stora kontakter, kunnig talar franska flytande, allt det där. En, en, liksom, en, en, en man som kan miljön väldigt väl. Mm och med sina utförsgåvor och sin bakgrund. och allt detta. Vad var han inriktad på för slags konst? Då, ja, då, då kanske man skulle kunna tro att det bara är paradmåleri men, men det han köpte var väldigt mycket ska jag säga, måleri av mer intim, privat karaktär. Eh, och ändå så, så fick det offentlighet för att en hel del av det han, han förvärvade, som han beställde också, det ställdes ut på Salongen 1740. Och det unika var också att han uppträdde med eget namn. Alltså tidigare så var det inte så vanligt att man angav till exempel att det här är ett porträtt av greve Tessin. Men det skrev man faktiskt i, i, i katalogen till Salongen. Och det var ganska exceptionellt. Mm, förlåt att jag avbryter. Magnus. Salongen, vad var, var det det. Ja, är det? Salongen är ett namn på en stor utställning som var vart fjärde år, på Louvren. Och den hade fått sitt namn efter en av de stora salarna, som man kallade för kallade Salongen. Och därför talar man om den år, Sen blev det en årlig salong men då, då kom det här begreppet salong in i historien så att säga, genom just den, detta utrymme i loren. Det var väl så, att på den tiden, om jag läste rätt att ungefär vid den tiden som, som Tessin befinner sig i Paris ja. så genomgår jag Konstmarknaden i Paris vissa förändringar vissa att Han är där vid en viss tid. Alltså han är rätt man på rätt plats. i någon mening. Absolut. Mm. Det var inte bara att han hade pengar, utan han hade också kunskapen. och han, Den förändrades på många olika sätt. Dels så fick man ju modet att samla nordeuropeiskt måleri, exempel Rembrandt som var tidigare ganska okänt i, i, i Paris. Det kom ett rätt stort flöde av det från från Amsterdam och från Antwerpen. Man köpte in handlar i Paris och sålde. Det var big business. Sen kom också ett stort intresse för konstnärligt skissmaterial, både terrakottor men även teckningar. Och det där var någonting som Tesin snappade upp ganska snabbt och blev också en stor teckningssamlare. Och Det berodde på att man under hans tid råkade ha en, en mycket stor auktion på 19 000 teckningar. Och det är den största auktionen någonsin förut i, i historien. Och den råkade inträffa just under hans tid. sig i Paris. Och han köpte då en, en mycket stor samling där och den är numera kärnan i Nationalmuseums samling av teckningskonst. Men de köpte han privat? då. De köpte han privat, absolut. Det gjorde han. Men, som ju allom bekant, han ruinerade sig på, på sina köp. Men det var kanske inte i första hand konstköpen, utan det var det här vidlyftiga livet, alltså representationen. Han var ju ambassadör där. Ja. Och, och det, det var innebär han... ju att man måste vara, liksom leva ett, ett vidlyftigt liv och med all den representation och allt det som tillkommer. Va? Det var en nödvändig lyx. Mm. Det gällde att, att man representerade landet genom lyxen. Man skulle ha ett stort ekipage, betjänter med livrer, man skulle ha en silverservis. Man skulle ha senaste möbelkonsten, mm. möblera upp sin våning. Och han hyrde hela tiden, av olika ädlingar, palats. Och det där kostade naturligtvis pengar. så att eh, Konstköpen var bara en femtedel ungefär av hans utgifter. Så att, eh, men men sammantaget så, så ruinerade detta honom faktiskt. Du blev tvungen att sälja det. Här sen. Ja. Och både pappan och farfar var arkitekter, eller hur? Absolut. Det här hade han ju blodet. Och farfar var ju stadsarkitekt och ritade Drottningholms slott. Pappan ritade Stockholms slott. Men pappan blev ju också mycket annat polisminister och riksråd och riksmarskalk och, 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 och sådär. Så att den här vägen mot politiken, den var egentligen logisk i Tessins fall. Det var inte bara någonting som han kom på, sig utan det var en konsekvens kan man säga, av familjens farfar och fars klättrande socialt. Kan man säga att han var ett, ett, en erkänd konstsamlare, ett stort namn i Paris, när han befann sig där som alltså, en av de mest etablerade? Han Han hade en otrolig förmåga att, så att säga, komma in i de rätta kretsarna. Att lära känna de rätta personerna. Han kände alla betydande Både konstkännare, handlare och konstnärer. Och, eh, hans, han hade liksom en, en mångskiftande roll själv. För att han var ju också... Eh, eh, själv en idémakare, så, så det var inte det att han bara köpte konst så säga, eller beställde, utan han, han var ju också en, en, en inventor, att han, han kallade sig för, för om-ide. Det betyder att han, han såg sig som själv medansvarig kan man säga, i konstverkets koncipierande i dess födelse. Så han beställde verk också? då? Eller? Han beställde och hittade på. kan man säga. Och sen utförde konstnärerna enligt hans önskemål. Och det där var ganska kontroversiellt. Det, var inte, det, det kom att kritiseras rätt hårt precis under den här tiden. Han var i Paris bland annat upplysningsfilosofen Denis Diderot som tog avstånd från detta. Han alltså ansåg att, att beställaren skulle inte lägga sig i så att säga, konstverkets födelse. Du, näm ja, du nämnde Rembrandt som en mm. av de liksom, målare som han... Kan, kan du nämna några fler eh, målare eller, som han som Tessin var särskilt intresserad av? Ja, han var ju framförallt oerhört intresserad av de samtida franska konstnärerna. Chardin, eh, Audry, Boucher. Han kände dem personligen och det var han ynnest också att han beställde. Det ökade värdet på deras verk. Och det där kan man säga också är intressant, det säger någonting om konstlivet i den tidens Paris. Den här symbiotiska förhållandet mellan konstnärerna och beställaren. eller beställarna och Där spelar Tessin en väldigt viktig roll. Och så här efteråt så kan man konstatera att det som gör honom också unikt är att hans samling är den enda som är intakt sedan den tiden för en privatperson som vistades i Paris. Vi har inget motsvarande exempel i Frankrike. De kungliga samlingarna känner man ju, men inte en icke-kunglig person. Där är till sin unik och det blev väldigt tydligt när vi gjorde utställningen på Louvren att det är det som fascinerar fransmännen också. Men fascinerade även, eller fascinerade även svenskarna? på den här tiden då. Ja, men det, det väckte också avundsjuka. Ja. Det är ju en dödsynd i vårt land mm. eh, som vi lider av. Och Han var ju utsatt för det. Naturligtvis. Han var en guldgosse som, blev, som väckte avundsjuka. Eh, det hade ju också sina politiska konnotationer. Eh, han var ju tillhörig Hattpartiet. Och när mössorna satt vid makten gjorde de allt för att och, och grilla honom. Det det var det som var som Orsaken till att hans första konstinköp när han dristade sig att köpa för 5 000 riksdaler, elva målningar... att han blev Det hade politiska orsaker. Det var, egentligen hade det ingenting med konst att göra. utan det var ren, ren Politik, så att, politik och konst och kultur har, blandats även, inte bara i vår egen tid utan även på 1700-talet. Man kan ju se honom nästan i Paris, då, en person med, alla hans, med hans bakgrund, hans kunskaper. Han var ambassadör, politiker i någon, i någon mening. Han, han måste ju ha varit en ganska duktig förhandlare. Liksom man kan säga, när, när det gäller att köpa in konst, vet vi någonting om hur, hur han uppfattades i, de, i själva i själva förhandlingsläget när han köper in det? Ja, Oudrye alltså, som jag nämnde, han var ingen lätt konstnär att förhandla med för han ville aldrig pruta. Så där höll Tessin på i fyra år innan det blev någon affär, men han fick bara konstatera att ja, han gick inte ner i pris. Det var bara så. Sen var han väldigt mån om att om han fick en gåva till exempel, att han skulle ge en gengåva, för han ville absolut inte bli mutad. Så att Många av de här de kunde få en gulddosa av honom, eller en, en guldknopp på. Eller sånt där. Och det var bara för att markera att, att mig mutade ni inte så att säga, med något konstverk. Och det där är ju en etisk fråga som, som även går igen i vår egen tid. Om man sysslar med samtidskonst är det väldigt lätt att, att just hamna i den fällan. Och det där kände Tessin till, sin till så han var ju väldigt klok. på det viset. Så han var ju Politisk han var i Paris för att förhandla om pengar från Frankrike för att rösta upp den svenska flottan och armén. För att man ska kunna bekriga Ryssland. Och var det var bara att politikerna tryckte på startknappen alldeles för tidigt. Så att innan han hade, hade hunnit ordna de här pengarna så hade man redan förklarat Ryssland krig. Men han lyckades faktiskt ändå trots det ordna pengar, det var en stor bedrift. samtidigt som han köpte konst då. Och ändå dog han, utblottad på slutet. Ja, han levde på kredit, Han levde tack vare att han hade snälla vänner. En svåger som hade köpt allting i hemlighet. och, och grillhandelshuset eh, som höll honom under armarna. Men eh, sen var det ju konkurs kan man i realiteten efter hans död. Så samlingarna såld, alltså såldes av efter... efter. Ja, han sålde själv av under sin levnad. Ja. första var ju målerisamlingen som han tvingade sälja till Fredrik I och symptomatiskt nog inköp för tyska pengar, inte svenska. Så Fredrik I var ju landgreve av, av Hessen Kassel så han hade pengar från Tyskland, och de pengarna använde han för det här köpet. I Sverige har man ju hållit hårt i stålarna när det gäller konst. Alltid, så, att, så var det även på 1700-talet. Intressant à change, som det brukar heta. Så är det. Magnus, tack för att du kom hit. och Tack för att du berättade om den fascinerande Gustav Tessin. Ja, det var det lilla. Tack själv.